Vill jag veta en sak. När flyttade du hemifrån? Jag var 21, tror jag. 21? Mm. Hur många gånger har du flyttat sedan dess? Det vet jag inte, men ganska många, tror jag. Men en uppskattning? Är det fler än fem? Ja, det är nog 5-6 gånger kanske. 5-6 gånger? Mm. Det är ändå ganska mycket. Det är typ en gång vartannat år eller någonting. Mm. Varför har det blivit så många gånger? I början var det nog mest för att jag inte hade någon egen lägenhet. Så då var jag tvungen att flytta flera gånger. Sen har jag flyttat upp med pojkvänner och så här. Och, ja, men jag gillar att flytta. Mm. Vi ska faktiskt prata om det nu, Ignacet, det här med att flytta. Är det skönt att flytta eller är det bara jobbigt? Det är det ska handla om. Vi tar avstamp, kan man säga, i en liten film. Paradvåning, magnifik trerummare, gammal stil med parkett och burspråk, salong och matsal i fin, balkong, kök med plats för sex, makalös utsikt och jacuzzi. Kanske kan vara det. Ja, välkomna. Härlig stämning, va? Gammal stil, då stiger vi på. Det är helt suveränt fint här inne. 60-tal, vet ni. Ja, och här under, parkett. Ja, bryr inte om honom. Burspråk. Mm. Balkong. Där på andra sidan. Men du, vad är det för att vi ska ha en trerummare? Ja. Ett, eller hur? Säger vi två här. Och tre. Salong, matsal i fil. Nej, men du, nu får du skärpa dig. Vad är det här för larm? Nej, men snälla, någon larm? Kök och matsal. Med plats för sex. Va? Det är sex. Du vet, här, det bästa av allt, jacuzzi i badrummet. Så bara, ja, och så här kan man ha så härligt eller, Om vi ska prata om plus och minus med att flytta, vi börjar med plus tycker jag. För vi, men det är skönare att vara positivt. Ja, eller hur? Mm. Johan, du har precis flyttat själv. Mm. Vad är det allra skönaste? Jag gillar att flytta, jag har gjort det som fan. Jag wow. Tror att jag är en av de flyttbenägnaste människorna. Men en bra grej med den, om du säger som är riktigt skön, det tycker jag att det är en sån här reningsprocedur. Det är katarsis att slänga allt skit och skräp och börja komma till ett nytt ställe och börja om på något sätt. Det tycker jag är jätteskönt. Ja. Men jag tar med mig allt skit och skräp till nästa ställe. Ja. Jag samlar på mig så lite skräp och det är lilla jag har på plats i en ICA-kassa, det kan jag slänga sen och så. Ja. Du går ganska fort för det att flytta med andra ord. Ja, det gör jag kanske. Men det är bra. Martina, fler plus med att flytta? Det är lite, ja men det blir samma tema ungefär, det är lite som att börja om. Ja, skippa allt gammalt och sen är det ju roligt också. Det är jättekul. Vill du berätta om det roliga? Ja, det är roligt att, ja, men att tänka ut något nytt, hur man vill möblera om och så. Jag tycker det är jättekul, verkligen. Ja, fler roliga grejer? Nytt ställe i stan är alltid trevligt. Mm. Så länge man flyttar till något bättre så är det jättekul. Ja, verkligen. Jonas, jag har en kompis. De brukar säga sådär att han lever efter mottot ständig förändring, ständig förnyelse. Kan man säga så om dig? Ja, nej, jag har bott ganska länge där jag har gjort nu. Och jag trivs bra med det, men jag tycker om att flytta, i alla fall vissa delar av det. Som att gå ut i grannskapet första gångerna och säga att jaha, här ligger en korvmoj och här kan vi göra video precis. Men det blir mycket mer ett äventyr. Ja, det blir så man ser hela livet utstakat och man går omkring och kollar. Det tycker jag är rätt schysst. Det tycker jag är det bästa kanske med flyttning. Det är också det här med nya vägar till jobbet är ju jättekul. Jag menar, jag har varit inne på det förut att jag tycker det är tråkigt att cykla samma väg till jobbet varje dag. Så det tycker jag är roligt att flytta och hitta nya sådär springrunder och ny väg till jobbet, ny affär och allt sådär. Ja, man tänker att man sitter på bussen med någon ny och man tänker att det kommer jag se många gånger. Och då kan man tycka det är bra eller dåligt. Men allt sånt där. Det är roligt att upptäcka saker. Om vi tar minussidan nu då. Flytta tycker jag är flyttstädning. Jag menar bara det här med att göra i ugnen till exempel. Det måste ju hamna högt upp på listan över världens vidrigaste grejer, eller hur? Det vet jag inte. Jag tycker det är mycket värre att packa upp kartonger. Det gillar du inte? Nej, de står där i år och dag. För att man vet inte riktigt var man ska börja och det är tråkigt. Men tiden har lärt mig att sätter man inte igång typ samtidigt man fått upp sista kartongen och börjar packa upp, då blir de stående. Men du, hur länge har du bott på ditt ställe nu? Nu? Ja. Sen i somras. Okej, har du packat upp allting? Ja. Du har det nu i alla fall? Typ. Ja, inte riktigt heller faktiskt. Inte? Nej, men det är rätt bra. Men
Då kan man ju göra vissa grejer som tvingar den att packa upp grejer. Typ bjuda hem farbror på middag eller något sånt där. Då måste man se till att det blir upppackat. Men för det värsta är ju när man inte hittar. Om man behöver till exempel en adressbok. Och sen vet man att den är i någon låda. Så att man har nästan packat upp allting. En del får ångest utav att flytta, Martina. Jag får ångest av att packa. Om man har bestämt med massor med kompisar att nu ska vi flytta på söndag. Så kommer de och ringer på och då har inte jag packat än. Så då får alla hjälpa till att packa, då blir de skitsura. Och så har jag inga kartonger eller för att jag har blivit så handlingslamad för att jag måste göra det. Så då blir det så här plastpåsar och sopsäckar, så det är inte så populärt. Nej, det är svårt att packa bra. Det är dåligt. Ja. Jonas, kan du komma på fler minus med att flytta? Ja, det är väl minusgrejerna och lyckas flytta på praktiskt sätt. Det är väl krukväxter, stora växter tycker jag, omöjligt svårt att få med sig på. Det tar ju ett helt lass liksom, om man har mycket sånt. Nu har inte jag det, men och sen, när man har packat ner böckerna, hushållsprylarna, kläderna och skivorna, det är ändå en hög kvar, så oidentifierbart som inte går upp i en låda, som är en sån här konstig liten lampgrej på en hand och sen en liten pryl i en annan. Sånt är också bland det värsta att bära. Men en läskig sak med att flytta, det är ju att man vet ju vad man har, men man vet inte vad man får. Så när man ska flytta in någon ny stans, då är det ju liksom en chansning, eller hur? Ja då, du går aldrig dit och tittar. Jo, det är klart man gör, men man vet ju inte om man har en granne som är asjobbig till exempel. Nej. Någon som snarkar jättehögt eller som hatar musik eller något sånt där. Det vet man ju inte först man hotar. Det dröjer en liten stund innan man blir varse, kan man säga. En kompis med mig, han har ett trick. Han spanar på lägenheten han ska flytta in. Så här, lite som en kollega till dig, Jonas. Han är där vid olika tillfällen på dagen och sådär. För då får man ju reda på om det är en replokal i huset, om det är nazister som har mötts lokal i källaren och sådär. Ja, det låter ju ambitiöst, men det är väldigt bra om man har tid och lust att göra det. Hörrni, om vi summerar, vad hamnar det på, mest plus eller mest minus det här med att flytta? På min håll är det plus. Alltså, det är en plusgrej överlag. Ja, men det är verkligen. Ja, det är då tycker jag det också. Du håller med också? Ja, det är det. Jag vet, jag skulle inte vilja flytta nu, men det är väl okej att flytta då när man väl håller på. Jag vill inte flytta ifrån mitt ställe nu, om det där måste man göra det, om man säger. Johan och Martina kommer flytta nu. Ja, men då tycker jag inte om att flytta. Då säger du minus. Okej. Nu ska vi läsa ett...